What I'm going to do is spend just a few minutes closing this last session with something that I think is incredible. Det jag vill göra nu är bara avsluta där vi inledde förra undervisningspasset. Det är några slutsaker här. In Proverbs, how many of you believe in prophecy? Hur många av er tror på profetia? Okay. How many of you think of the book of Proverbs as being prophetic though? Hur många tänker på ordspråksboken som profetisk? Proverbs chapter 7 especially is prophetic. Kapitel 7 i ordspråksboken är på ett speciellt sätt väldigt profetisk. So we're going to look at Proverbs chapter 7, and do you know it talks about the tribulation in the end days? Och vet ni att det står om den sista ändens tid i ordspråksboken 7? We're going to start with Proverbs chapter 7 verse 1 through 3. Och vers 1 till 3. It says, "My son, keep my words, lay up my commandments with you, keep my commandments and live, and keep my Torah as the apple of your eye, bind them on your fingers, write them on the tables of your heart." Här står det: min son, ta vara på mina ord och göm mina bud inom dig. Håll mina bud så får du leva. Bevara min undervisning eller min Torah som din ögonsten. So first off, how many of you want to be the apple of God's eye, where he wants to look at you? Och hur många är det som skulle vilja vara Guds ögonsten på det sätt han ser på dig? Well, God says, then take my Torah and make my Torah the apple of your eye. Då säger Gud att då ska du göra min Torah, alltså min undervisning, till din ögonsten. The problem is the translation of the word Torah. Problemet är översättningen av ordet Torah. The word Torah actually means like to reign. Torah betyder egentligen att regera, to reign. It also means to teach. Men det betyder även att undervisa. It means like shooting an arrow. Och även att skjuta en pil, att sikta. It means to hit the mark. Och att träffa målet. How many of you know the word to sin often means to miss the mark? Hur många har förståelsen att synd handlar om att missa målet? Do you see the arrows? Ser ni pilarna här? To sin means to miss the mark. Att synda, det är när man har missat målet. Have you heard that before? Det har ni hört förut. Do you know the word Torah means to hit the mark? Men vet ni om att Torah betyder att träffa målet? So why would we want to do away with the instruction to hit the mark? Så varför skulle vi vilja göra oss av med instruktionerna om att träffa målet? So let's look at Proverbs 7. Så låt oss titta på ordspråksboken 7. And look at verse 4 through 10. Och vers 4 till 10. It says, "Say to wisdom, you're my sister, and call understanding your kinswoman, that they may keep you from the strange woman." This is talking about the harlot mentioned in Revelation. Säg till visheten, du är min syster, och kalla insikten för din förtrogna, och det ska bevara dig från den främmande kvinnan. Och det här är en referens till skökan i Uppenbarelseboken. It goes on to say, "From the stranger which flatterers with her words." And it ends, notice at the last sentence here. It says, "Passing through the street near her corner, he went the way to her house in the twilight, in the evening, in the black and dark night." Remember the tribulation referred to as the darkness? Det står att det ska bevara dig för den främmande kvinnan, för din nästas hustru som talar hala ord. Och sen så står det vidare, om man går till 7, nu ska vi se här, eller 8. Han gick över gatan vid hörnet där hon bodde och styrde sina steg mot hennes hus. I skymningen vid dagens slut, när nattmörkret föll, då kom en kvinna. Och här har vi referensen till det vi talade om förra passet. And then the very next verse says, "And behold, there met him a woman with the attire of a harlot." Och sen ser vi i nästa vers här att då kom en kvinna honom till mötes klädd som en sköka. And then in verse 13 through 15, you see, she says, "I have peace offerings with me. This day have I paid my vows." Och så säger hon i vers 13 eller 14, så står det: gemenskapsoffer har jag burit fram. Idag har jag infriat mina löften. So she's a religious harlot. Så hon är en religiös sköka. Now watch as this unfolds. Men låt oss se hur det här utvecklas. It says let's look at Mark chapter 13 verse 34 to set the stage. Låt oss titta på Markus 13 verse 34. och vers 34. It talks about the Son of Man is as a man taking a far journey who left his house, gave authority to his servants and to every man his work, and commanded the porter to watch. Det är som när en man reste bort. Han lämnade sitt hus och gav sina tjänare i uppdrag att sköta var och en sin uppgift. Portvakten befallde han att vara vaksam.
So we see the Son of Man goes on a far journey. Så vi ser hur människosonen åker på en lång resa. And gave authority to his servants. Och ger sin auktoritet till sina tjänare. Same thing in Matthew 25, 14 and 15. Samma sak ser vi i Matteus 25, 14 och 15. It says the kingdom of heaven is like a man traveling into a far country, who called his servants, delivered to them his goods. To one he gave 5 talents, another 2, another 1, to every man according to his ability, and took his journey. Det kommer att bli som när en man skulle resa utomlands. Han kallade till sig sina tjänare och lämnade sin förmögenhet åt dem. En gav han 5 talenter, en annan 2 och en tredje 1 talent, var och en efter hans förmåga. Now look at Matthew chapter 20. We're going to look at verse 1 and jump to verse 11. Om vi nu tittar på Matteus 20 och så tittar vi först på vers 1 och sen hoppar vi till 20. I'm sorry. And then verse 11. I'm getting confused here. 1 och sen 11 ja, i kapitel 20. It says, the kingdom of heaven is likened to a man that's a householder, which went out early in the morning to hire laborers to his vineyard. When they had received it, they murmured against the good man of the house. Till himmelriket är likt en husbonde som tidigt på morgonen gick ut för att leja arbetare till sin vingård. Han kom överens med dem om en dagslön på denar. Ja, det var nog allt va? You didn't read verse 2. Right, I said verse 1 and 11. Okay, 1 and 11, yeah. Okay. Okay, so my point is this. We see from all these parables you're familiar with that Yeshua, Jesus, is a man taking a long journey. He gave different talents to different people. And det vi kan summera är att Yeshua har gjort en resa och han har gett olika pund till sina tjänare. And who is the good man of the house? Och vem är det som är mannens, nu ska vi se här, vad står det? Husbonden. Jesus is the good man of the house, right? Jesus är ju husbonden. Now with this in mind, let's look at Proverbs 7 verse 18. Låt oss nu gå vidare till Ordspråksboken 7 och 13. Verse 18. Ja, 18, 7 och 18. What does this Babylonian religious harlot say to this man? Vad säger den här babyloniska skökan till mannen? It says, come, let us take our fill of love till morning. It says, the good man is not at home. He's gone on a long journey. He's taken a bag of money with him, and he will come back at the day appointed. Kom, nu ska vi njuta av kärlek ända till morgonen. Njuta tillsammans av kärlekens fröjder. Ty min man, och här i engelska översättning så används exakt samma ord som vi precis läste tidigare, husbonden då. Är inte hemma, han har rest långt bort, han tog pengarna med sig. Först när det blir fullmåne kommer han hem. So what do we see here? Even the devil and the harlot knows that Yeshua will come back on the day appointed. Så att det vi ser här är att även den onde och skökan vet att Yeshua kommer tillbaks på en förutbestämd dag. And in Hebrew, do you know what the day appointed means? Och vet ni vad det grundordet är på hebreiskan? You look it up in your own concordance. Om ni kan kolla det här själva i ett ordlexikon. It's the Jewish feast of the full moon. Det betyder alltså den feast of the full moon. Feast of Tabernacles is what it is. Fullmånens fest. Yeah, so even the devil knows God has a day timer. Så att även djävulen vet att Gud har planerat allt, att alla tider och stunder är förutbestämda. So to conclude this first session, all these different things will happen on the Feast of Trumpets, but all these things could happen different years. Men bara för att summera det här passet nu då är att väldigt mycket kommer ske på Basunhögtiden, men inte kanske på samma år Basunhögtid utan utspritt över flera år. Okay, now we're going to look at the Feast of Yom Kippur prophetically. Nu ska vi gå vidare och titta på Yom Kippur, alltså Försoningsdagen på det profetiska planet. Now, if you remember, Christ had to die before he could be buried. Om ni minns så var Kristus tvungen att dö innan han begravdes. He had to be buried before he could rise from the dead. Han var tvungen att begravas innan han kunde uppstå från de döda. And he had to rise from the dead before they could have the Feast of Pentecost. Han var tvungen att uppstå från de döda innan man kunde fira pingsten. So they had to be fulfilled in order. Så att det här kom i en viss ordning, skedde i en viss ordning.
So the fall feasts have to be fulfilled in order. Så på samma sätt så måste hösthögtiderna komma i sin ordning. So the first event is the Feast of Trumpets, Så den första högtiden är Basunhögtiden, which is the tribulation will begin some year. där något år under Basunhögtiden så kommer vedermödan att inledas. And then the next feast to be fulfilled would be Yom Kippur. Nästa högtid som kommer uppfyllas är ju Yom Kippur eller Försoningsdagen, Which is the Day of Atonement. som är en försoningsdag, som vi säger på svenska. But what is the difference between Yom Kippur and Passover? Vad är då skillnaden mellan Yom Kippur och Pesach eller påsken? How come Jesus didn't die on Yom Kippur if it's the Day of Atonement? Varför dog då inte Jesus på Yom Kippur eftersom det är försoningsdagen? And why do you need Yom Kippur if he already died on Passover? Och varför behöver vi överhuvudtaget Yom Kippur om han nu ändå dog under påsken? That's a fair question. Det är ju en bra fråga. We're going to look at how these two are different. Och låt oss då titta på vad som skiljer de här åt. At Passover, the mixed multitude got saved too, not just the Jews. They all got saved out of Egypt. Under påsken så räddades ett blandat folk ut ur Egypten. Det var inte bara judar utan det var ett blandat folk. Passover speaks of individual redemption. På påsken så har vi en individuell frälsning. Yom Kippur and the Feast of Tabernacle speaks of national redemption. Men Yom Kippur, försoningsdagen, talar om en nationell försoning. So Yom Kippur, some year on Yom Kippur is when Israel will realize that Yeshua is their Messiah. Så någon gång under Yom Kippur i framtiden så kommer Israel att förstå vem som är Messias. That will happen on Yom Kippur some year after the tribulation has begun. Det här kommer att ske under Yom Kippur något år efter det att vedermödan har inletts. So let's look now. I spent this whole last hour just on the Feast of Trumpets. Jag har hållit på en hel lektion nu då med bara Basunhögtiden. This next hour I'm going to cover both Yom Kippur and Nu ska vi försöka Tabernacle. trycka in både Yom Kippur och Lövhyddohögtiden. So we'll go fast, but don't try to look up the verses, just write them down. Så ni får kanske ge upp och leta fram bibelställen utan bara anteckna dem och läsa dem sen. First off, in Leviticus 16 and 17. Vi börjar med 3 Mosebok 16 och 17. It talks about the Day of Atonement. Där talar det om just försoningsdagen. And the key verse is, I want you to notice, it says, there shall be no man in the tabernacle when Aaron goes in to make atonement. Nyckelord här är att ingen människa får vara i uppenbarelsetältet från den stund då han går in för att bringa försoning i helgedomen. And the last verse says he's to make atonement. Aaron was to make atonement for himself, for his house, and for all of Israel. Och det här avslutas med att Aron skulle alltså fullborda försoningen både för sig själv, for himself and what else did All you of say? Israel. Ja, och hela And his Israel. house. So in other words, the Day of Atonement was not for the nations, it was only for Israel. Så att försoningsdagen var endast för Israel. In Exodus 19:6, I andra Mosebok 19:6 God told Moses that he wanted Israel as a nation to be a kingdom of priests. så säger Gud till Moses att han ville att Israels nation skulle vara ett konungarike A holy av nation. präster. En helig nation. Now what do priests do? Priests intercede. Vad gör präster? Jo, de medlar, intercede, de är förebedjare och medlar. Let's go here. All right. Here's something that I want to bring out. You see the flood there, Noah's flood and the rain on the little ark and everything. Ni ser floden och regnet som föll över arken. And then you see the Jacob and Jacob's ladder in Genesis. Och så ser vi Jakobs stege i första Mosebok. This was a period of about 500 years. Det här var en tidsperiod, en tidsram om ungefär 500 år. And if you go from the flood to Moses, that was 1,000 years. Från Noas flod till Moses så gick det ungefär 1000 år. So from the time of the flood to Moses, 1,000 years had gone by. Så 1000 år har alltså gått sedan floden och Moses. Yet look at Genesis 10. Men om vi då ser på första Mosebok 10. In Genesis 10, after the flood, Efter floden i första Mosebok 10. It says, these are the families of the sons of Noah in their nations, and by these were the nations divided in the earth after the flood.
Och vers 32, detta var Noas söners stammar, efter deras släktled i deras folk, från dem har folken utbrett sig på jorden efter floden. So the nations were divided 1,000 years before Moses even came. Så nationerna delades 1000 år innan Moses kom. Yet look at Deuteronomy 32:8. Men om vi ser på 5:e Mosebok 32 och 8. It says, when the Most High divided to the nations their inheritance, when he separated the sons of Adam, he set the bounds according to the number of the children of Israel. När den högste gav arvslotter åt folken, när han spred ut människornas barn, då utstakade han gränserna för folken. So wait a minute. There were no children of Israel when he divided the nations. Men det fanns ju inget Israels folk när han delade upp nationerna. Abraham didn't even come for 500 years. Abraham hade inte ens kommit, han kom först 500 år senare. So clear back at Noah's flood, God decided that there will be 70 sons of Israel who go into Egypt. Så redan vid Noas tid så bestämde Gud att 70 söner ska gå in i Egypten. And in Genesis 10, he divided the world into 70 nations. Och i första Mosebok 10 så delar alltså Gud upp nationerna i 70 nationer. Delar upp världen i 70 nationer. Because God wanted to have a nation to intercede for the world because he's always loved the whole world. Gud önskade att ha en specifik nation att vara förebedjare för resten av världen, för han har alltid älskat hela världen. So on Yom Kippur, Israel was to atone for themselves, and then 5 days later they were to make atonement for all the nations of the world as priests. Så på Försoningsdagen så var Israels folk kallade att söka försoning för sig själva och sen 5 dagar senare för resten av världen. You see in Numbers 29, verse 12 and 13. Fjärde Mosebok 29, 29 and what? Verse 12 and 13. 12 till 14. During the Feast of Tabernacles, Israel was told they had to kill 70 bulls, one for each nation. Under Lövhyddohögtiden så skulle man alltså, så vad man kallade att offra 70 bulls. Tjurar för de 70 nationerna. Tack. Okay, so you see, God at the very beginning said, okay, Israel, as the priest, you need to get atoned for yourself. Så från begynnelsen så sa Gud till Israel, okej, som prästerskap så måste ni söka försoning för er själva. Then I want you to make atonement for the nations and kill 70 bulls over that week. Men sen vill jag att ni söker försoning för resten av nationerna genom att offra de här tjurarna. But isn't the devil smart? Är inte djävulen smart? He had the nations destroy the very thing God was using to make atonement for them. Han lät nationerna förstöra just den plats som man använde för att få försoning för hela världen. If the nations had known, they would have put their armies around it to protect it. Om nationerna hade förstått vikten av det här så hade man samlat sina arméer och skyddat det istället. So think about this. And even look at the nations today, they want to destroy Israel. Så tänk efter på det här. Alltså, än idag så vill nationerna förgöra Israel. They don't understand God has Israel there. Man förstår inte att Gud har satt Israel där. And wanted to use them to make atonement for the world. Och vill använda dem för världens försoning. Look at Matthew 25:32. Låt oss titta på Matteus 25 och 32. Many of you are familiar where he separates the sheep from the goats in that parable. Många är bekanta med just de här verserna där han separerar getterna från fåren. But he's not talking about individuals. Men här handlar det inte om individer. The sheep and the goats are nations. Fåren och getterna här är nationer. It says, and before him will be gathered all nations, and he will separate them one from another as a shepherd divides his sheep from the goats. Och alla folk ska samlas inför honom och han ska skilja dem från varandra som en herde skiljer fåren från getterna. So what he's saying is, how did Sweden treat Israel? Så det han säger här är hur egentligen har Sverige behandlat Israel? How did United States treat Israel? Hur har USA behandlat Israel? This whole chapter is talking about God will judge nations, how they treated Israel. Hela det kapitlet handlar om hur Gud kommer döma nationerna utifrån hur de har behandlat Israel. What's amazing is how many of you can see the Feast of Trumpets in the book of Revelation? Hur många av er har upptäckt Basunhögtiden i Uppenbarelseboken? Do you hear trumpets in Revelation anywhere? Visst är det massa trumpeter och basuner i Uppenbarelseboken? All through there you hear about the Genom word hela trumpet. Uppenbarelseboken så hör man om basuner.
But how about Yom Kippur? Can we find Yom Kippur service in the book of Men hur är det Revelation? med försoningsdagen? Hittar vi den i Uppenbarelseboken? This is what's amazing. When you understand the Yom Kippur service, all of a sudden when you read Revelation, you go, oh my, they're having a Yom Kippur Det service. som är så märkligt är att när man förstår de här traditionerna i försoningsdagen, Yom Kippur, så förstår man på ett helt annat sätt Uppenbarelseboken. That's why we need to understand from a Hebrew perspective what is happening in heaven. Och det är därför vi behöver det här hebreiska perspektivet på vad som händer i himlen. Do you remember God told Moses to make the tabernacle after the pattern that's in heaven? Minns ni inte hur Gud sa till Moses att han skulle göra tabernaklet utifrån en mall, en himmelsk mall? Is that right? Stämmer inte det? That means they're having a Yom Kippur service every year in heaven. Det betyder att det pågår ett Yom Kippur högtid i himlen varje år. And the one on earth was to shadow the one going on in heaven. Och där nere på jorden skulle vara en skugga av det som skedde uppe i himlen. Even though there's no temple here, there still is one in heaven and the pattern is still going on there. Så att även om inte vi har ett tempel här, så finns det ett tempel i himlen och det här fortgår alltjämt i det himmelska. Because these were examples of things to come. För att det här var alltså exempel på något som skulle komma. So I'm going to show you Yom Kippur service in Revelation. Så nu ska vi titta på Yom Kippur högtiden i Uppenbarelseboken. In Revelation 11 verse 18 and 19. Vi går till Uppenbarelseboken 11, 18 och 19. If you remember from the seminar just before, the hour before, I talked about trumpets being a day of judgment. The books are opened. Yom Kippur, judgment is meted out. The books are Vi closed. talar om Basunhögtiden, hur det är en domens dag, att böckerna öppnas och stängs. Now, how often could the high priest go into the Holy of Holies? Hur ofta kunde översteprästen gå in i det allra heligaste? Once a year. En gång om året. So look in Revelation 11, 18 and 19. Så vi tittar på Uppenbarelseboken 11, 18-19. The nations are angry. It says the time of the dead that they should be judged, that you should give reward to the servants, the prophets, to the saints, them that fear your name. And we'll go ahead and read that part. Folken vredgades, och din vredes dag har kommit. Tiden när de döda ska dömas, och när du ska löna dina tjänare profeterna och de heliga och dem som fruktar ditt namn. So we can see you can see the Feast of Trumpet service where judgment is set. Now you can see Yom Kippur where the judgment is meted out and rewards are given. Så vi ser alltså Basunhögtiden och även Försoningsdagen. And then it says the temple of God was opened in heaven and there was seen in his temple the ark. Sen ser vi att Guds tempel i himlen öppnades och hans förbundsark blev synlig i hans tempel. So since you can see the ark, that means the veil is open and it's a Yom Kippur service. Så i och med att vi kan se förbundsarken så betyder det att förlåten är öppen. And what was the last phrase? And you can see the ark, so you know it's a Yom Kippur ja, vi kan service. se förbundsarken, så vi vet att det här är en försoningsdag. In Psalm 141:2, I Psaltaren 141 och 2, David says, "Let my prayer be as incense." så säger David till Gud, 141:2, Yeah. att låt min bön vara så som ett rökoffer. So we see prayer and incense go together. Så vi ser att bön och rökoffer hör ihop. Now look at Leviticus 16, 12 through 14. Låt oss nu titta på 3 Mosebok 16. While this is happening on earth, remember the same thing was happening in heaven. När det här skedde i himlen så skedde det, eller på jorden så skedde det samtidigt i himlen. Alltså 3 Mosebok 16, 12-14. And it begins that Aaron was to take a censer full of burning coals of fire from off the altar. Det här inleddes med att Aaron skulle ta ett fyrfat fullt med glöd från altaret. Then he was to take in his hand sweet incense. Sen skulle han ta med sina händer väldoftande rökelse. And he had to take it within the altar. Han skulle bära in det här innanför förlåten. It says his hands full of sweet incense and brought it within the veil, and he's to put the incense on the fire before the Lord. Och han skulle lägga rökelsen på elden inför Herren. That the cloud of incense could cover the mercy seat. Så att ett moln av rökelse täcker nådastolen. And that verse closes with he had to sprinkle 7 times with the blood on his finger. Och den här versen slutar med att han skulle stänka med sitt finger 7 gånger på nådastolen. So
So here he took a censer, got fire from the altar. Så han hämtar ett fyrfat med glöd från altaret. So now let's look at Revelation 8, verse 1 through 6. Låt oss nu gå till Uppenbarelseboken 8, 1-6. It talks about the seventh seal, and there's 7 angels standing before God, and they have 7 trumpets. Och här läser vi om 7 sigill och 7 änglar med 7 basuner. And it says another angel came and stood at the altar having a golden censer. Då står det att det kom en annan ängel som hade ett rökelsekar av guld. And to him was given much incense, Och ställde sig vid altaret, åt honom gavs mycket rökelse. that he should offer it with the prayers of the saints. Att han skulle lägga till alla de heligas böner. And it says, and the smoke of the incense which came with the prayers ascended before God. Och sen står det att röken från rökelsen tillsammans med de heligas böner steg från ängelns hand upp inför Gud. And then it goes on to say, and the angel took the censer and filled it with fire from the altar. Sen står det att ängeln tog rökelsekaret och fyllde det med elden från altaret. So this is exactly what it said in Leviticus. Det här är precis det vi läser om i 3:e Mosebok. And if you remember earlier I said, no man could enter the tabernacle. Så att om ni minns tidigare så stod det att ingen skulle gå in i tabernaklet. And look at Leviticus 16, verse 16 and 17. Och om vi då tittar på 3:e Mosebok 16. 16 and what? 17. There it also says, no man can be in the tabernacle when he goes in to make atonement. Kapitel 16 och vers 17 så står det att ingen får vara i tabernaklet medan Aron går igenom den här försoningsprocessen. Let's look at Revelation 15, 4 through 8. Och då går vi vidare till Uppenbarelseboken 15, 4-8. And let's look at the very end of it, where it says in Revelation about verse 8, it says, no man shall enter into the temple till the 7 plagues of the 7 angels were fulfilled. Och här ser vi precis samma sak emot slutet. Och ingen kunde komma in i templet förrän de 7 plågorna från de 7 änglarna hade nått sitt slut. En parallell här. Yeah, parallel. Yeah. It's exact same thing. I'm getting ahead of you. That's good. Should I just take over? Yeah. Now let's look at Revelation 15:3. Om vi tittar på Uppenbarelseboken 15:3. What are they singing? They're singing the song of Moses. Vad är det de sjunger här? De sjunger Moses sång. And where does the song of Moses comes from? Och var kommer Moses sång ifrån? The Torah. Kommer från Toran. In Deuteronomy 31:30, I 5:e Mosebok 31 och 30 it mentions the song of Moses. så nämner man Moses sång. It gives you all of the words of this song. Och man får alla ord till den här sången. This is the song that will be sung when Yeshua returns. Det är den här sången som vi kommer sjunga när Yeshua kommer tillbaka. And look what it says in Deuteronomy 30, 40 through 44. Och titta då på vad det står i 5:e Mosebok 30, 34, 32, verse 40 through 44. This sounds just like Revelation. Låter precis som Uppenbarelseboken. Here Yeshua comes with a glittering sword rendering vengeance. Här ser vi Yeshua kommer med ett glittrande skär, ett flammande svärd och skipar rätt. And in Revelation 6:10, I Uppenbarelseboken 6 och 10 they're crying out, who will judge and avenge our blood? så ropar man ut liksom vem ska skipa rättvisa. In Revelation 19:2, I Uppenbarelseboken 19 och 2 it says your judgments are righteous and you have avenged our blood. så säger man att din dom är rättfärdig och du har skipat rättvisa. And so Yom Kippur is the day of judgment. Så Yom Kippur är en domens dag. In Deuteronomy 32, we talked about how he comes with a glittering sword. I 5:e Mosebok 32 så ser vi hur han kommer med ett flammande svärd. In Revelation 19, verse 15 through 18, a sharp sword comes out of his mouth. 15 så kommer det ett skarpt svärd ur hans mun. Now in Leviticus 16, verse 3 and 4, I 3:e Mosebok 16 it talks about how the high priest had to take off his vestments and put on a white linen garment. så står det om hur översteprästen fick ta av sig Linen garments. sin klädnad. And put on what? All white linen garments. Ja, de skulle iklä sig vita rena kläder, vita linkläder va? Okay, so Yom Kippur, everyone wears white. Så under Yom Kippur, under Försoningsdagen så ska man bära vitt. Not only the high priest wore white,
Det var inte bara den överste prästen som bar vitt, but even to this day, utan även idag. on Yom Kippur, all the Jews wear white when they come to the service. Under Yom Kippur så bär judar vita klädnader när de kommer till Yom Kippur-högtiden. And what do we find in the book of Revelation? Och vad är det vi ser i Uppenbarelseboken? Chapter 19, verse 13 and 14. Kapitel 19, 13-14. Everyone comes with fine linen, white and clean. Vi ser hur man kommer med vit klädnad. This event happens on Yom Kippur. Det här händer under Yom Kippur. Let's take a look at Exodus 23:16. Vi går till Andra Mosebok 23 och 16. It talks about the Feast of Harvest. Och här talar vi om hösthögtiden. It's the Feast of Ingathering. Det är förstlingshögtiden då, bärgningshögtiden. That is gathered out of the field. Man inbärgar frukten från marken. Now this is in Exodus. Och det här hittar vi i Andra Mosebok. But what do we find in Matthew chapter 13, verse 38 and 39? Vad hittar vi i Matteus 13? Here it says the field is the world. I Matteus 13, what verse was that? Matthew 13, 38 and 39. 38-39. He says the field is the world. Så har vi här att åkern är världen. He says the harvest is the end of the world. Och att, ska vi se. And the reapers are the angels. The harvest is the end of the world. Ja, skördetiden är tidsålderns slut och skördemännen är änglar. So this is a fall feast. Så här har vi alltså en hösthögtid. Now I'm going to show you real quickly how this is prophetic for Israel. Nu ska vi gå in på varför det här är profetiskt för Israel. Do you remember how the veil is taken away once a year and the high priest goes in? Ni minns hur man gick bakom förlåten en gång om året. The high priest sees God face to face. Och han möter Gud ansikte mot ansikte. So the whole thing is about face to face with God. Så att hela den här högtiden handlar om att komma ansikte mot ansikte med Gud. So on Yom Kippur, God is going to remove the veil over Israel's eyes and they will see Yeshua face to face. Så under Yom Kippur kommer Gud att ta bort täckelsen för Israel och de kommer se Gud ansikte mot ansikte. In Ezekiel 20, it describes this. I Hesekiel 20 så läser vi om det här. It says, I will bring you into the wilderness and I will plead with you face to face. Och där står det i vers 33-35 så står det att jag ska möta dig ute i ödemarken. Ska se. The last part of verse 35. Jag ska föra er in i folkens öken och där ska jag gå till rätta med er ansikte mot ansikte. Look at Isaiah, or write down Isaiah 25, 7 and 8. Skriv ner Jesaja 25, 7 and 8, Yes. 7-8. Here God says there is a veil over everybody, not just the Jews. Och här säger Gud att det finns en täckelse över alla, inte bara det judiska folket. And God says, I'm going to remove the veil that's over everybody. Jag ska ta bort den här täckelsen över alla. In 1 Corinthians 13:12, I första Korinthierbrevet 13 och 12 it says, we as Christians see through a glass darkly, så står det att vi ser endels, but then face to face. men sen ska vi möta dem ansikte mot ansikte. But now I know in part. Vi ser en gåtfull spegelbild och vi vet endast en del. So how many of you know we see through a glass darkly? Så hur många har förståelse right? att vi ser genom en gåtfull spegelbild? Do we as Christians only still see in part? Så att, är det inte så att även vi kristna ser bara en del? Isn't that what it says? Är det inte vad det står? Well, look at Romans 11:25-29. Låt oss då titta på Romarbrevet 11 och 25. Very important. Det är mycket viktigt. Listen to this. Lyssna till det här. It says, blindness has only happened to Israel in part. Ja, just det. Förstockelse har kommit över en del av Israel. Och så ska det förbli till dess att hedningarna i fullt antal har kommit in. En del av Israel. So Israel is not totally blind. Så Israel är inte helt och hållet blind. So Israel is only blinded in part. Utan man är delvis förblindad. Christians are blinded in part. Kristna är delvis förblindade. And the first group to humble themselves and learn the other part wins. Och den första grupp som lär sig att ödmjuka sig själv under den andra vinner. We get the whole part. Då får man hela bilden.
Right now we're too busy poking each other with the one good eye. Så att nu håller vi på liksom att sticka varandra i den enda goda ögat. In Romans 11:15, Romarbrevet 11 och 15, it goes on to say, så läser vi vidare. if the casting away of them be the reconciling of the world, what will the receiving of them be but life from the dead? Om deras förkastelse betyder världens försoning, vad ska då inte deras upptagande betyda om inte liv från de döda? So I believe the resurrection of the dead will take place after the veil is removed from Israel and they realize Yeshua is the Messiah. Så jag tror att uppståndelsens dag, när de döda ska uppstå, kommer att ske i samband med att Israel upptäcker Messias. Do you remember when Joseph went into Egypt, they did not recognize him? Minns ni hur Josef kom in i Egypten och de kände inte igen honom? How come his brothers didn't recognize him? Hur kommer det sig att hans bröder inte kände igen honom i Egypten? He looked Egyptian. Han såg egyptisk ut. How come the Jews don't recognize Jesus today? Varför känner inte judarna igen Jesus idag? We present an Egyptian Jesus. Därför att vi har gett dem en egyptisk Jesus. He doesn't look Jewish at all. Han ser inte judisk ut. And that's the problem. Det är en del av det är problemet. And then we wonder, how come the Jews don't get it? Och då undrar vi, varför fattar inte judarna? But they don't recognize it because we're not presenting the real Yeshua. Ja, de kan inte förstå därför att vi har inte presenterat den verkliga Yeshua. This isn't in my notes, but it's come to mind. I need to bring this Det här är inte i mina anteckningar, men jag upplever att jag ska säga det här. In Romans 11, it goes on to say, Romarbrevet 11 så fortsätter det med: because of their unbelief you were grafted in. på grund av deras otro så har ni inympats. Is that right? Står det inte så? Then it goes on to say, guess what, guys? Sen står det att, lyssna nu. It says, because of their unbelief you were shown mercy. På grund av deras otro så har ni fått nåd. Right? Eller hur? And then the next verse says, Nästa vers står det: guess what? vet ni vad? They're going to believe De kommer att tro as soon as you show them mercy. när ni visar dem nåd. So why haven't they believed? Så varför har man inte trott? We've never showed them mercy. Vi har inte visat dem nåd. That's what they want. Det är det de väntar på, det är det de vill ha. There's an amazing story. I'm going to run out of time, but I've got to tell you this story. Jag måste bara berätta någonting, en personligt vittnesbörd. In Washington State, a senator's wife asked me to go speak at a conference. I Washington så var det en senators fru som bad mig komma och tala på en konferens. It was to all Christians, Det var en massa kristna samlade där. but she wanted them to understand Hebrew roots. Men hon ville att de skulle förstå det här med hebreiska rötter som jag håller på med. She had a Jewish rabbi come in and speak about the history of Israel. Så hon bad en judisk rabbin komma och tala om Israels historia. She had another Jewish man speak on the politics of Israel. Och en annan judisk man kom och pratade om det politiska läget. Then she wanted me to speak on replacement theology. Och sen ville hon att jag skulle tala om ersättningsteologi. So the first Jewish man spoke on the politics of Israel. Så den första juden talade om det politiska läget i Israel. Then the Jewish rabbi spoke on the history of Israel. Så pratade rabbinen om Israels historia. We had lunch. Vi hade lunch. And then I was going to speak on replacement theology. Och så skulle jag tala om ersättningsteologi. And the politician left, but the Jewish rabbi says, I got to hear this. Politikern, han lämnade, men den judiska rabbinen sa att men det här måste jag höra. So I'm going through of how the church has abused the Jews over the last 2,000 years. Så jag går igenom historien hur kyrkan har förföljt judarna i ett par tusen år nu. And most of the Christians have never heard of their own church history. Och många kristna känner inte till sin egen kyrkas historia. But this Jewish rabbi knew it very well. Men den judiska rabbinen, han känner till den. Everyone's sitting at tables and he's in the back table with other Christians at the table listening. Alla sitter runt borden och han sitter alla längst bak. And I'm watching him, the whole time his eyes are like this big. Och jag ser på honom att hans ögon är så här stora. And he's going, yeah. Han sitter och nickar, ja. And he can't believe, here's this Christian talking to these Christians, showing our dirty laundry. Han har svårt att tro att här har vi en kristen som talar till andra kristna och visar upp sin smutstvätt. And at the end, så att i slutet, I quoted the book of Daniel.
så citerar jag Daniels bok. Was Daniel righteous? Var inte Daniel en rättfärdig man? Yet he said, God forgive me. Han sa, Gud förlåt mig. And the sins of our kings and our princes and everyone, for they have forsaken you. För mina fäders missgärningar, för de har försakat dig. And so I read that. And then I looked at the rabbi at the end of the room. Så jag läste det här bibelordet och sen så tittade jag rakt emot rabbinen. And I said, Rabbi, would you please forgive us for what we have done to your people? Och så sa jag till honom, Rabbi, skulle du kunna förlåta oss för det vi har gjort emot ditt folk? And he jumped up with tears just flowing out of his Han eyes. hoppar upp med tårar i ögonen. And he goes, you're forgiven. You're forgiven. Du är förlåten. And he comes running up and he gives me this big Han hug. springer ner och kramar mig. That's what they want. Det är det de vill ha. They just want to show mercy. Vi ska visa nåd. That's when they'll believe. Det är därför de inte tror. So now, in a few minutes, we'll now go over the Feast of Tabernacles. Några minuter så ska vi gå in på Lövhyddohögtiden. So the tribulation will begin on Yom Teruah. Så vedermödan börjar på Basunhögtiden. On Yom Kippur some year, Israel, the veil will be removed. They'll realize that Jesus is Jewish. Under Försoningsdagen några år senare så kommer Israel, det kommer gå upp för dem att Jesus är faktiskt jude. And in fact, Christians will be surprised that he's Jewish too. Och många kristna kommer vara förvånade över att han är jude. So now we go to the Feast of Tabernacles. Nu går vi till Lövhyddohögtiden. It's a time of rejoicing. Det är en tid av glädje. God commanded everyone to rejoice for 7 days. Han har befallt alla att vara glada i 7 dagar. No whinies. Inget gnäll. For 7 whole days, no complaining. Under 7 dagar, inget klagande. He said everyone has to dwell in booths, little tents. Och alla ska vistas i små hyddor, små tält. Why? Varför? Let's take a look at that. Vi låter oss titta på det. One of the things, a sukkah is also just known like a tent. It's a temporary dwelling place. Den här lilla hyddan, det är en tillfällig plats att vistas på. It could be for cattle or for whatever. Det skulle kunna användas för boskap eller vad som helst. In Genesis 33:17, I första Mosebok 23:17, it actually states that. 23:17 så står det om det här. It says Jacob journeyed to Sukkot and he built a house and he made booths for his cattle. Therefore the place is called Sukkot. Ja, det står det att Jakob begav sig till Sukkot och byggde sig där ett hus. So it's known as the Feast of Sukkot, it's known as the Feast of Booths, it's known as the Feast of Tabernacles. Så att man kallar den här högtiden för Sukkot-högtiden. Now, in Deuteronomy 16:16, och i femte Mosebok 16:16, it talks about how they're supposed to keep the Feast of Tabernacles. Så berättas det hur man ska fira den här högtiden. God's ultimate plan has always been to tabernacle or dwell with mankind. Guds ultimala plan har alltid varit att tabernakla med människan. On the first Feast of Tabernacles, och på den allra första Lövhyddohögtiden, that's when they began to build Moses' tabernacle. Det var då man började bygga tabernaklet, Mose tabernakel. And in Exodus 25:8-9, och i andra Mosebok 25:9, the whole purpose, God says, was so I can dwell with them. Så berättar han att anledningen är att jag vill vistas med er. After the Garden of Eden, when man got kicked out of the garden, ever since then God has wanted to dwell with man again. Ända sedan människan sparkades ur Edens lustgård så har Gud önskat att umgås med henne. In Zechariah 14, i Sakarja 14, it talks about Jesus' feet landing on the Mount of Olives. Så ser vi hur Jesu fötter landar på Olivberget. And then it says all nations have to come to Jerusalem and keep the Feast of Tabernacles. Och sen så ser vi hur nationerna kommer att förväntas komma till Israel och hålla Lövhyddohögtiden. And if they don't, they get the plague and no rain. Och om de inte gör det så kommer de inte få någon regn och de kommer få plågor över sina nationer. So during the millennial reign when Jesus is here, så under tusenårsriket när Jesus är här, we're going to be keeping the Feast of Tabernacles. Så kommer vi att hålla Lövhyddohögtiden. And if you don't, your country gets no rain. Om du inte gör det så kommer ditt land eller din nation inte få någon regn. So why would God say in the Torah or in the Tanakh,
Feast of Tabernacles is good. Så varför skulle Gud säga i Tanakh, eller det vi kallar Gamla testamentet, att Lövhyddohögtiden är någonting gott? And now say it's bad, horrible, and then it's going to be great again during the millennial reign. Och sen då säga att nej, det här är inte bra. Och sen så igen under tusenårsriket säga att nu är det bra igen. Doesn't make sense. Det finns ingen logik i det. So we need to learn about the Feast of Tabernacles. Så det är viktigt att vi lär oss om de här högtiderna, om Lövhyddohögtiden. Part of it is that we need to realize this body is a temporary dwelling place. Och en del av det vi förstår är att den här kroppen är en temporär plats. Temporär hydda. Do you see this right here? Ja, Our body is a temporary dwelling place. Våran kropp är en temporär hydda. Tillfällig hydda. We see in 2 Corinthians 5:1. I andra Korinthierbrevet 5:1 så läser vi. It says, if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have one in heaven. Att vi vet att om vårt jordiska tält rivs ner så har vi en byggnad från Gud, en boning som inte är gjord med händer. En evig boning i himlen. In John 1:14 it says the word became flesh and tabernacled among us. I Johannes 1:14 så ser vi hur ordet blev kött och tabernaklade bland oss. Now here's the important thing to realize in Zechariah 14. Här är något viktigt nu att förstå i Zechariah 14. You're going to see that the Feast of Tabernacles is what begins the millennial reign. Så ser vi att Lövhyddohögtiden kommer att inleda tusenårsriket. That is why every year all nations have to come and celebrate the return of the Messiah on the Feast of Tabernacles, because that's when his reign begins. Och det är därför nationerna då kallas att komma och fira den här högtiden varje år, därför att tusenårsriket inleds med Lövhyddohögtiden. In 2 Peter 1:16, i andra Petrus 2:16 it says, Peter said he saw the power and coming of our Lord Jesus Christ. så såg han, ska vi se, 2 Peter 1:16. Let me make sure I'm not spreading any false doctrine here. Mistranslation. Det var inte för några 16. Det var inte för några utstuderade myter vi följde när vi förkunnade för er. What do you have in English? The power and coming, but we were eyewitnesses of His majesty. Yeah. Utan för Herren Jesus, vi följde när vi förkunnade för er vår Herre Jesu Kristi makt och hans ankomst, utan vi var ögonvittnen till Jesu majestät. So when did Peter see the Lord appear in his glory of his coming? Så när var det Peter såg Herren komma i sin härlighet? Okay, it was at the transfiguration. Det var ju på förklaringsberget. It says in Mark 9 verse 1 and 2. Markus 9, 1 och 2. Jesus told them, some of you will not die until you see the kingdom of God come with power. Så säger han att några av dem som står här ska inte smaka döden förrän de ser Guds rike har kommit i makt. So he took them to a high mountain. Så han tog dem till ett högt berg. Was transfigured before them. Och han togs upp framför dem, eller förvandlades framför dem. And what did Peter say? Och vad sa då Petrus? He said, let's build a tabernacle, one for you, one for Moses, and one for Elijah, right? Låt oss bygga en hydda, en för dig, en för oss, och en för Moses och en för Elia. And why did he say that? Och varför sa han det? Because he saw it happen at the Feast of Tabernacles. För han såg det här mitt under Lövhyddohögtiden. The celebrations in the temple. Så firandet i templet. Josephus said 2 million Jews were in Jerusalem for the feast. Sen på svenska Josefus, va? Han berättade att det var 2 miljoner som kom till Jerusalem under den här högtiden. And it was a time of great joy. Och det var en tid av stor glädje. As a matter of fact, faktum är, here's the picture of the temple. Här har vi en bild av templet. And you see the women's court. Vi ser kvinnornas del av templet. In the women's court there were elevated balconies where the women could look down and watch the party. Det fanns stora läktare där kvinnorna överblickade hela festligheterna. They had these 4 enormous candlesticks that were 75 feet or 8 stories high. De hade 4 enorma ljusstakar som var 8 våningar höga. And there would be young priests who would climb these ladders 75 feet with a big jug of oil. Ja, och de unga prästerna fick i uppdrag att klättra upp för de här ljusstakarna med olja. 75 feet var det i meter. Ja, 8 våningar. Okay, and so because Jerusalem was high on a hill, everyone could see the light from the temple. Eftersom Jerusalem låg på en kulle så kunde alla se ljuset ifrån templet.
And you'll notice in John 8, it was at this event when Jesus says, I'm the light of the world. Och det var precis under den här högtiden som Jesus säger i Johannes 8 att jag är världens ljus. During this event, Under den här högtiden there's a big party and they would be juggling flaming torches. så har man det som en stor fest och man håller på och jonglerar med facklor. The priests would be singing songs. Prästerna sjöng sånger. There would be two priests with silver trumpets blowing Det horns. var 2 präster med silvertrumpeter som blåste. And the whole purpose of this big party Och anledningen till den här stora festen, would be for the water libation. det var en del av det var att helga vattnet, om man säger så. Water libation. Water offering. Vattenoffret, man hade ett vattenoffer. After the hot summer, there's been no rain. Efter den heta sommaren så hade det inte varit någon regn. So they're pouring water. Så att man häller vatten. There were so many people. Det fanns så mycket folk där. They divided the priest into 3 different groups. Att man delade upp prästerna i 3 grupper. One group was led by the high priest. En grupp leddes direkt utav översteprästen. He would have a golden vase and a silver pitcher. Han hade en guldvas och en silverbägare. And they would go down to the pool of Siloam. Och så gick man ner till Siloams. Ja, just det, Siloams källa. Okay, that was south. Och det Downhill. var söderut, alltså nerför backen. That's where the pool of Siloam was. Där har vi Siloams källa. And it had living water. För den hade levande vatten. And so the high priest would have this golden vase with everyone following him. Så översteprästen hade den här guldvasen och alla följde efter honom. Go to the pool of Siloam and get living water. Så gick han ner till källan och tog det levande vattnet. His assistant had a silver vase filled with wine. Och hans hjälpreda hade en bägare fylld med vin. Speaking of redemption. Som talar om försoning. And so there would be this big parade while millions of people would follow the priest up the hill, down the hill, up the hill, and they would pour the water and the blood on the altar. Här blev alltså, det var en stor parad av det här där miljoner följde med när man hällde blodet och vattnet på altaret. But it was the living water. Men det var levande vatten. Do you remember the verse? The horse and rider thrown into the sea, the Lord is my strength and my salvation. Minns ni den här versen att Herren är min styrka och hästar och vagnar kastades in i havet och Herren. That's Psalms 118. Psaltaren 118. The Lord is my strength and my song and has become my salvation. Och Herren har blivit min frälsning. Do you know the Hebrew word for salvation? Hebreiska ordet för frälsning, vad är det? Yeshua. Yeshua. So here, while they're bringing the living water and the wine, they're pouring this water libation out. Everyone is singing, the Lord is my strength and my song and has become my Yeshua. Så här är man på väg att hälla vattnet och vinet över altaret och så sjunger man att Herren har blivit min frälsning, att Herren har blivit min Yeshua, Jesus. But what else they're singing is Isaiah 12. Men man sjunger även ur Jesaja 12. And listen to Isaiah 12. Och lyssna nu till Jesaja 12, what chapter? Of chapter 12. 12. No, Isaiah 12 verse 2 and 3. 12, 2 och 3. Every year at the Feast of Tabernacles, the Jews sing Isaiah 12. Varje år så sjunger man det här under Lövhyddohögtiden i Israel. And here's what they're singing. Här sjunger man. Behold, God is my Yeshua. Se, Gud är min Yeshua. I will trust and not be afraid, for the Lord Jehovah is my strength and my song and has become my Yeshua. Ty jag är trygg och fruktar inte, ty Herren är min starkhet och min lovsång, och han har blivit min Yeshua. Then it says, therefore with joy shall you draw water out of the wells of Yeshua. Med fröjd skall ni ösa vatten ur Jeshuas källor. So just as the Jews were singing, with joy shall you draw water from the wells of Yeshua. Så när judarna sjunger att man ska ösa vatten med glädje ur Jeshuas källor. In John chapter 7, that's when Yeshua stood up and said, yeah! Så säger Yeshua i Johannes 7, ja! He who comes unto me, out of his belly will flow rivers of living water, as the scripture says. Han som kommer till mig, ur honom ska flöda levande vatten. Ja. So this is what was going on in the temple during that John chapter 7. Så att det här pågick alltså i templet samtidigt som vi läser Johannes 7.
Another group of priests went down to the Mozal Valley and got willow branches. En annan grupp präster gick ner i dalen och hämtade grenar 30 feet long. som var 10 meter långa. Thank you. And so there would be thousands of priests with these willow branches, and they would wave the willow branch and take a step, and wave the willow branch and take a step as they're marching back up to the altar. Vi har tusentals präster som viftar de här grenarna, tar ett steg och viftar grenarna och tar ett steg ända tillbaks. So can you imagine hearing the wind from all these willow branches, thousands of Kan ni them? tänka er att höra vinden som blåser genom tusentals grenar? So here, the Hebrew word for wind is ruach, which is translated spirit. Det hebreiska ordet för vind är ruach, som översätts med ande. So here, the ones with the willow branches would march up at the same time the high priest is coming up with the blood and the living water. Så här kommer en del av prästerskapet upp med de här grenarna, viftandes med grenarna, och den andra delen kommer upp med blodet och vattnet. So while the blood and living water is coming up the south and the spirit is coming from the east. Så medan blodet och vattnet kommer upp ifrån södern, så kommer vinden ifrån öst. The Holy Spirit, you said? Yeah. Yeah, heliga ande kommer upp ifrån andra hållet. There was a priest in the corner of the temple playing a flute. Och där fanns då samtidigt en präst i ett av templets hörn som spelar flöjt. And because a flute is pierced, he was known as the pierced one who was calling for the wind and the water to come. Eftersom hans flöjt var genomborrad så kallades han för den genomborrade, the pierced one. Yes. Den genomborrade. And he called for them to come. It was the priest who was known as the pierced one who would call for the wind and the water to enter the temple. Han kallades för den genomborrade, och det var han som liksom med sin musik kallade på vinden och vattnet och blodet. And then lastly we have let's see, let me skip some things. Sukkot was given to us to show us what life would be like when Messiah comes. Lövhyddohögtiden har getts oss för att se hur livet kommer att bli när Messias kommer åter. And how the water will cover the sea. Hur vattnet kommer att täcka jorden. So the Spirit of God will cover the earth. Så kommer den heliga ande, Guds ande, att täcka jorden. It is also taught that the battle of Gog and Magog would take place at this time. Det finns också undervisning om att den här striden mellan Gog och Magog kommer att ske under den här tiden. In Hebrew the word Gog means roof. På hebreiska betyder ordet Gog tak. And so it's the difference between what man can build and how they want to block out God. Så att det är skillnaden mellan det som Gud vill bygga och det som vi själva bygger som blockerar Gud. Versus what God has, the simple sukkah for us to dwell in. Jämfört med Guds enkla hydda som vi bor i. Where we can see the heavens. Där vi kan se himlarymderna. Where we're trusting in God and not what we can build. Där vi litar på Gud och inte det vi själva bygger. Thank you very much. Tack.